Kroppkakan har ju funnits för mig sedan jag var väldigt liten. Det var ju varje lördag man kokade kroppkakor. Man fick ju hjälpa till som man alltid har gjort egentligen. Och man fick börja med att hjälpa skala potatis och riva. Sen när man var lite äldre fick man börja hjälpa till att rulla och lägga i grytorna. Så att det har alltid funnits med mig sedan min barndom. Jag heter Eva och jag driver Ninnis kroppkaksbod sedan 32 år tillbaka på norra Öland. Ninnis kroppkaksbod är en liten bod på norra Öland där vi tillverkar Ölands nationalrätt, kroppkakan. Och vi gör allt ifrån grunden och råvarorna är mina egna. Vi måste förädla våra underbara svenska råvaror. Kroppkakan har ju funnits sedan slutet av 1800-talet. Och kroppkakan är en fattigmanskost från början. Det var ju inte så rikt förr i tiden som man tog i det man hade. Så att ålen var ju det som man fyllde först från början med. Sen när det blev lite bättre tider, då fyllde man med rimsaltat fläsk istället. Man börjar med att man tärnar fläsket och hackar löken. Blandar det med kryddpeppar och lite salt. Sen skalar man potatisen, river den och när man har rivit potatisen häller man av det i en silduk och kramar ut till en torr massa. Sen så häller man av vattnet från pressningen och tar hand om potatismjölet som ligger i botten och blandar det ihop med den torra smeten. Sen tillsätter man kokt pressad potatis, lite grann askorbinsyra och lite grann potatismjöl. Och så brukar jag ha lite vatten för att få en rätt konsistens till en formbar smet. När man ska göra kroppkakan sen så tar man smet i handen, rullar till en liten boll och plattar ut den. Fyller på med fläsket och formar ihop denna som en boll. Och viktigt är att man kramar till så att det inte blir någon luft i den. Lägger den sedan i lättsaltat vatten som kokar. Och sen ska den sjuda därefter i 50-60 minuter. Den öländska kroppkakan är unik för att den finns inte någon annanstans. Och att den äts på lite särskilt vis på Öland. Man äter den med grädde. Smaken är ju det man själv väljer egentligen. Utan det viktigaste är att man får det man verkligen vill ha.